Hej kära tittare. Idag är det någon som borrar i väggen. Nu när jag ska ha en lugn stund. Så ja. Hej kära tittare. Idag skulle jag vilja dela med mig av några saker som får mig att må bra. Och det kanske kan hjälpa er att må lika bra som jag. Jag känner ändå att livet handlar mycket om att hjälpa andra. Så vi sätter igång helt enkelt. Slinky. Julpynt. Glasögon utan styrka. För oss utan synfel. Äkta planta. Tygplanta. Euro. Olivolja. Mugg med Abbey Road-motiv. Kylskåp. Mat. P-piller. Pose. Tuttar. Fred på jorden. YOLO. Hjälm. För säkerhets skull. Hårmunk. En toalett. Ett par guldiga, spetsiga skor. Bacardi Breezer. En exakt replika av det utrotningshotade djuret panda. Det var några exempel på saker som gör mig glad. Om ni vill så kan ni hitta på egna saker som gör er glada. Eller så kan ni ta samma saker som jag tog. Eller, kanske inte samma saker. Men likadana. Det skulle ju se konstigt ut ifall alla ni skulle gå på min toalett. Eller äta mina p-piller. Det hade slutat i katastrof. Okej. Ha det bra allihopa. Simma lugnt.